Jo, men Lidström är utan på. Vänta, Fred! Nej, utan på. Kom här. Vara, fortsätt där. Challenge decision is action by red, blue no block open entry, it's two red challenge, one. Tryck också, och så sidvajs. No fingers, red no fingers. Ja. Tätt på beina, tätt på beina. Beina tätt. Yes, väldigt bra. Nu passiv, fortsätt. Var med, väldigt bra. Bra, fortsätt där. Väldigt bra, gott försök. Fortsätt där. Åh, nu sa den igen. Doktor! Ja, det är väldigt bra. Det är Mara, den kom över oss. Providing technical superiority on that save from Bulgaria, Kirill Milov. And a technical superiority for winner on Mac B from Romania, Mihai Mihu. Dimension is seen. 97 kilos in the red from Czechia, Artur Umarov. His opponent in the blue from Ukraine, Vladan Kuzmuk. Последна борба на стримачице в категории до 97 кг. А чешки представлял в цирменом Артур Умаров, а в Украину плавом Vladan Kuzmuk. Dumanch going to be 67 kilos in the red, representing Turkey, Murat Firat, his opponent in the blue from Bulgaria, Ivo Iliev. Red center!
kommer vänstre. Baken och sin plats. Kontakt. Hands. Don't move. Hands. Up. Just drive. Kontakt. Vänd på bästa. Vänd. Pass på vänstre.7-1 the victory for your winner on matinee from Azerbaijan, Aslan Jafarov. Nastrunichia, pobednik je Hasrat Jafarov iz Azerbaijana.